fötterna åker upp så här liksom. Eller alla så här, nej, ni kan inte ha ett svart tak för det. Ja, då ska vi äntligen köra den här videon med trailervisningen som vi har utlovat att ta. Så att vi tänkte väl börja med dragbilen. Se lite ja, hur den är, vad som är gjort med den från när vi hämtar den och sådär. Så att ja, till att börja med den Scania 500S är det. Så ja, det är väl en 6a på 500 hästar i. Nya generationen. Sen 2019, så det är en demobil från Scania. Funkar väldigt bra. Ja, det vi har gjort sedan vi hämtade den, det är att lacka den svart. Satt på en splitter, en sån här solskärm och sen ögonlocket sådär. Det är väl det som är gjort utvändigt. Ja. Och sen polerat upp den, lack förseglat liksom. Gjort det här så att man får en helt annan look på den. Liksom. Den ser lite aggressivare ut. Och sen skylten och sådär. Så där har vi Optimus. Får ni hänga med om ni fattar det sen. Kanske inte tok praktiskt att ha så här låg splitter ner till och sådär, men ja, allt ska inte vara praktiskt liksom. Det ska ju se lite coolt ut också. Så att, ja, nej, men det är väl det som är med dragbilen då. Det rullar hur fint som helst liksom. Tuffare går. Nöjda? Så där. Ja, supernöjda. Här ska ni om det här funkar kloppen. Och sen då har vi trailern. Som är från A6 Jung i Tyskland. Ja, vi började diskutera förra sommaren att ja, vi måste ju ha en ordentlig trailer var det, för att kunna göra det här. Så att ja, då började vi titta på lite olika märken och sådär. Och sen, ja men vi fastnade väl ändå för den här då. Så att, ja, men Porsche har ju likadana här så att vi kunde vara inne och titta i dem och känna klämma liksom. Och sen träffade vi ägaren. Jag har 6 junior på Portimao. Kunde gå igenom spesen och ja, men se bilder och sådär. Det var lite fler team där nere som hade trailer vi kunde gå och titta på. Och så. Hur många leverantörer finns det av trailer? Ja, det finns väl hur många. Jag vet inte exakt liksom. Men vad ska man säga? Det finns väl alltså 10 stora kanske. Ja, om man säger så. Men hur lång är leveranstiden på sån här? Den skulle väl vara typ 3 månader. Ja. Men det blev väl närmare 6 månader. Och mycket var väl där corona och ja, delar och hela personalstyrkan hade corona. Så att det var, ja, det var därför början på säsongen var lite som det var. När vi hade ja, med partytält här sist typ och lite så. Men nu har allt kommit och allt har börjat satsa. För det är ja, men bara fylla upp trailer sen är massa jobb. Ja. För det är så mycket grejer man bara, ja, man kan skada här, man kan skada här. Sen, ja, den börjar bli komplett nu. Men ja, det kommer ta tid liksom. Sen är det bara att fylla på förbrukningsmaterial så. Men, så att nu börjar det bli att man bara kan åka på ett race liksom. Lasta bilar och åka. Ja, det är skönt. Slippa det här 2 dagars packande med ja, provisoriska grejer liksom. Innan bara för att få ut det. Nej, men vi fortsätter med den så. Nice. Ja, men här i alla fall, det är luckor ner till hela vägen. Så här lastar vi golv. Och så gör vi. Här är bakavlyfterna som man bara fäller ner hela alltihopa. Så rullar man på bilarna så lyfter man dem så här hela vägen. Just det, rullar in. Det är 2 våningar. Ja, precis. Ja, så vi kör ja, med alla däck och delar så nere. Och verktyg så lastar vi bilarna där uppe då. Ja, det har varit mycket meck liksom, med att få höjden att stämma. Så att allt är liksom specialgjort. Däckvagnarna har liksom moddats deluxe. Ja, med allt så att det verkligen är. Det är en centimeter både upp och ner för att allt ska funka. Ja. Så, men nu funkar det skitbra. Det är precis så att det går in. Ja, precis. Där har ni skylten här bak då. Så kanske ni får ihop det. Vad det är då? Den kommer in här i fält då. Håller på att kolla av setupen inför racet nu då. Så gör det. Så det är en hjulställning? Ja, men precis. Bara kollar av så att den ser ut som den ska. Göra lite små justeringar om det nu tyckte ja, men hur racet var igår och så. Ja. Här har vi elcentralen. Ja, men här är så här ja, elcentralen till hela kalaset. Ja. Så det är ja, men tyskt ordning och reda liksom, kan man lugnt säga. Fjärren till last. Och så har vi alla lampor liksom och sånt. Ja, men det är för att köra upp och ner? Ja, upp och ner. Ja. Så har man backup där om den skulle strula på fjärran en gång då. Sen, ja, vad ska vi säga mer? Ja, golv självklart. Gult och svart matchande. Till övrigt.
Ja, tältet här. Logga i taket, vitt tak. Först började vi diskutera ett svart tak. Men där förstod man rätt, eller alla sa att nej, ni kan inte ha ett svart tak. Så det blir för varmt och det förstod vi ganska snabbt. Ja, nu när vi packar upp här, det var 30 grader i torsdags. Mm. Då har man inte velat haft ett svart tak. Liksom. Nej. Och sen ljusmässigt såklart också, då, så att det funkar absolut inte. Vad är mer speciellt med det här? Det blir att ja, det är som en knäck på de här för att klara över själva slide-outen ut där. Det är väl lite annorlunda med det här tältet. Det är 7,5 meter istället för 8 som de flesta har. För att det är den nya internationella standarden på tältet. Sen någon mer så här grej är väl att det är LED inbyggt istället. Många har ju så här att man hänger lysrören löst efteråt. Mm. Här krokar man i. Ja, där uppe har vi både luft och ström. Färdigt. Så då finns det i alla de här stolparna. Så det är riktigt smidigt. Nej, så här har vi lite alla typ verktyg och sånt nu då. Lite ställer och lite fitare rast på. Planen är väl, eller ja, redan till nästa race har några skärmväggar här liksom, så att man ändå kan dölja det här. Mm. Så att det blir lite men, privat, men samtidigt att man inte ser allt så här, bara ligger så. Man vill ju ha ordning och reda liksom. Men så planen är väl att ha någonting sånt. Sen bakom här då, brukar det vara ett däckfält nu, men det är kvar uppe i Norrland. Så det, ja, vi är lite här just nu då. Men ja, planen är väl att ha ett ungefär 3x6, 4x8 tält där bakom då. För det är ju bra att allt ligger i ett tält liksom. Så att det inte, däcken blir för varma om det är ja, sol ute liksom. Svårt att ställa tryck. Och sen, ja, vad ska man säga, upphyllade så här LED-ramp här hela vägen på kvällarna. Så att man, ja, man kan tända upp båda sidorna, samma bak liksom, så att man har en portalen och så. Så det är ja, men både snyggt och praktiskt. Men vi går vidare på lite då. Så att den skjuter ut sig på båda sidor eller? Ja, precis. Så att man skjuter ut den här ja, typ en meter per sida då. Ger det. Och så är den väl ja, nästan 3 meter lång så då. Så att det blir ju några kvadrat extra som känns väldigt mycket när man väl är där inne sen då. Nej, så här går man in sen då. Ja, kan styra allt här. Golvvärme i här nere då. Ja, AC-värmare där. Sen väggarna är extra tjocka där. De är 60 mm istället för 45 som är standard annars då. Och det är för att den ska gå att använda mer vintertid om den skulle åka skoter med och sådär då. Ja, men typ de här LED sådana sitter liksom i hela. Mm. Vilket också är supersmidigt. Massa lastskenor, skydd. De här är höj- och sänkbara så här manuellt då, men funkar ändå rätt bra för de andra ligger på en plan hela tiden mer eller mindre. Och så är det bara den här vi höjer och sänker när vi ska gå in och ut här då. Men det här är egentligen det lastutrymmet också som är... Ja, så att här bak har vi då hela lastutrymmet. Ja, vi packar då som jag sa liksom alla casar där nere, däckvagnar, fyrhjuling. Och sen på våningen här över då, så kör vi två bilar då. Nej, det blir fullt alltså. Man tänker att hur mycket grejer går åt för att köra lite racing, men nej, det är en stor lastbil som går åt alltså. Sen ja, där bak då har vi även två extra värmare till, så att ja, det går ju basta här inne om det är så. Om man vill, ja. Nu är det mer kyla man har velat gjort sista tiden, tycker jag. Så ja, då kommer vi in här i kontoret då. Ja, som ni ser när man får de här slide-outsen så blir det liksom ja, en helt annan känsla här inne. Så att, ja, här inne finns väl ja, allt man behöver egentligen. Inbyggd AC där, högtalare, TV-apparater, taklucka för att få in luft. Ja, men extremt mycket förvaring var väldigt viktigt när vi gick igenom liksom, hur allt skulle se ut och så. Ja, men vatten här, kaffe, kylskåp här, kanske en empty cribs, vet inte hur det ser ut riktigt. Men, ja. Lite monster, en korv, lite loka, några öl liksom, ja, men som det kanske ska se ut, jag vet inte. Ja, sen uppe här på taket där så har vi en stor radiomast då. Mm, mm. Som, ja, vi har inte kopplat in en enda så att vi har något, men där kan man förstärka ut. Ja, radio, trafik och sånt då. Men det är egentligen till för att ha liksom möten om det teamet det är och... Ja, men precis. Vad ni ens behövs liksom. Ja, nej, men alla möbler är så här special så att det är ja, med gula summor i.
Såklart, gulsvarta kuddar. De här sofforna är ju typ bäddbara kan man säga, så att man kan sova två perser inne utan problem. Det är även golvvärme i den här delen, man slipper frysa här också. All den här belysningen är både dimbar och du kan ställa liksom värmefärg på den och sådär. Mm-hmm. Så att du kan få kallt ljus och varmt och så här. Så då blir det mer sjukhus. Och på kvällen kan man liksom dimma ner. Det är jobbigt att sitta här sjukhusförlysningen på kvällen liksom så. Mm. Så då är det, bara få det lite mer coolt liksom. Ja men vad ska man säga mer? Ner till liksom sitter HDMI-kablar, USB, allt inbyggt så. Så att man kan typ alltid glömma allt och ändå är bara plugga in wifi. No. Men man har allt, man klarar sig här rätt länge alltså. Ja, men det är skönt att kunna komma in och slappa här efter ett race eller liksom sätta sig och jobba med datan. Redigera en film eller liksom, ja. Vad som helst. Ja, men ta ett möte, en kaffe. Alltså det är grymt skönt att ha just det här spacet att liksom komma till. Yes, nej men ja, vi kan väl gå igenom proceduren typ när han packar ihop det här sen. För ja, det ser ju inte ut så här, man kan ju inte bara fälla ihop allt som det står just nu då. Utan man får, vi har speciella bägar till de här borden så att man packar in allt. Så att det blir skyddat så, för det ja, men ligger och rör sig lite så, man vill ju vara rädd om träskivorna så. Så då lägger vi dem upp och ner i sofforna. Man ställer upp fåtölj i soffan. De här pallarna här passar perfekt att ställa här. Om man liksom ställer in allt. Noga med att låsa alla såna här. Så att inget öppnar eller sådär. Och sen har vi då här. Ser man den här skarven i golvet här. Så att de här två stora luckorna åker upp så här liksom. Och då skjuts de här in samtidigt då. Ja, så då blir det väldigt kompakt. Så att jag tror jag kan klippa in någon bild där kan vi göra där, ja men typ hur det ser ut när det är packat och så. Nej, så det tar typ 10 minuter att få det se ut så här kanske. Mm. Den enklaste beskrivningen är Kalle Ankas husvagn. Ja, men lite Kalle Ankas husvagn, men ja, smidigare kanske. Ja. Ja, nej men det är väl så den ser ut liksom. Ja, så här det ser ut när vi är på Tris, uppställd och så. Så att är ni på plats, kom gärna förbi, säg hej liksom. Vi bjuder gärna på en dricka, kom in och titta. Prova att sitta i bil eller vi bjuder på allt liksom. Välkomna! Ja.